Hallå, god jul och välkomna till Kungens Akvariums fredagsklipp. Vi tänkte börja lite annorlunda idag, så vi ska börja här i hund- och kattavdelningen som vi har. Och anledningen är att vi har fått så pass god respons på vår fiskavdelning, så vi vill helt enkelt utöka. Så hela det här området här, som är lika stort som vårt första utbud, kommer vi då ta bort allt hund- och kattillbehör och sätta in akvarium då, så det blir 100% mer yta. Men vi tänkte först börja med att bli av med grejerna, så vi tänkte ha lite utförsäljning. Så då har vi till exempel Everything kattsand, 189 kronor paketet. Monster kattsand, 119 kronor paketet. Samt alla hund- och kattillbehör som finns i hela butiken kör vi 35% rätt av. Vi har även nedsänkt pris på foder och det, men det är mer individuellt, så att det får vi ta här inne i butik sen. Men det är bara att passa på. Det gäller så länge lagret räcker. Så vi har även lite mer tillbehör och sånt. Här har vi koppel och snacks och tuggleksaker och allt möjligt ni kan tänka er. Nu går vi in här igen. Vi har tubiflex, vi har vita mygg, förhoppningsvis kommer blackworms nästa vecka. Vi har frysfoder, vi har vanligt foder, preparat, medicin, dekoration, malgrotter, sand, ja, allt det vanliga. Vi har även lite växter kvar, men det finns även mycket växter i akvariumen om man skulle vara intresserad av något där. Då börjar vi med fisken. Tänkte vi börja här uppe med diamanttetran. Det är en stimfisk som ligger på 6 cm som fullvuxen. Den kommer från Valencia sjön i Venezuela. Det är en köttätare. 80 cm till 100 liters karl borde duga för den. För den ska trivas lite extra, så ha gärna lite levande foder till den. Men annars är det en väldigt fredlig och kul fisk att kolla på. Passar i de flesta sällskapsakvarium. Och eftersom det är jul och allting, så tänkte vi, ja, vi kör 25% på dem. 25% på diamant heter det. Ska vi kolla på en lite mindre stimfisk. Det är en galaxyraspora. Den kommer landa på 2 cm. Kommer från Asien. Det är en köttallätare. Ett karl på 25 cm till 20 liter. Duger gott och väl för den. I naturen så hittar de i små vattensamlingar. Men utöver det så är det en väldigt trevlig och fredlig, livlig fisk. Tänk då på att de blir väldigt små. Så har de bara med väldigt små fiskar eller räkor då eventuellt. Men minst 6 individer i alla fall, så kommer det gå perfekt för det. Så kommer vi hit. Här har vi apelsincyklider. Det är en fisk som kommer bli 11 cm. Den kommer från Afrika i Tanganyika sjön. Det är en köttallätare. Kräver ett korp på 100 cm till 120 liter. Den gillar mestadels frysfoder, men tar också vanligt. Men för att riktigt få fram färgen så ska man helst ge dem cyklops. Det är väldigt viktigt för den färgen. Tänk på att de kan vara revirhävdande, speciellt mot sina egna då. Så ta med er det. Går vidare till karet bredvid här. Så har vi prinsessan av Burundi. Det är också en afrikan som kommer från Tanganyika sjön. Den blir 10 cm och är köttätare. 100 cm till 100 liters kar. I naturen så lever de i små kolonier, jättestora, rättare sagt, kan vara över 1000 individer i varje. Lever runt 5-15 meters djup. De är parbildande.
minst 6 individer i varje. Men det som är coolt med de här är att de ynglarna som är lite större kommer hjälpa till att ta hand om de mindre ynglarna. Så det är lite unikt för dem. Men vi kör 25% rabatt på dem också. 25% på prinsessan och Brunde. Kolla här, har vi Grishaki. Det är en malavecyklid från Afrika. Den blir 13 cm och är främst växtätare. 120 cm i 200 liters kar. De lever ganska djupt ner i Malavesjön, egentligen i reven då som finns där. Men ja, upp till 25 meters djup. Även de revirhävdande då. Men det som är fräckt, vi har inte några fulla utfärgade än så länge. Men hanarna kommer bli ljusblåa med en röd-orange tuppkam kan man säga. Jag kan se några har börjat färga ut lite lätt här. Det blir riktigt snygga. Medan honorna behåller den här färgen ungefär. Vi kör 25% på Grishaki också. 25%. Så kollar vi ner här, ser vi Yellowtail. Eller Marigold. Det är också en malavecyklid från Afrika. Den blir 10 cm. Är en växtallätare. 100 cm till 130 liters kar. I sjön så lever de främst på alger som kommer från rötter och sånt som har ramlat ner i sjön. Så att då lever de där på sandbotten och så där det är massa rötter så kan man se ut som att det ser ut som ett stort stim egentligen. För det är så många som lever där. Så det är lite fräckt. Men vi kör 25% på Marigold också. 25%. Stannar vi här. Red Flank. Det är också en afrikan men från Victoriasjön. Den kommer landa på 11 cm och är köttallätare. 120 cm till 200 liters kar. Den föredrar helst mycket gömställen där. Då den också gräver när den leker och så. Så tänk på att ha stenar och sånt stabilt när ni behåller de här fiskarna. Annars är de väldigt fina. De kan vara revirhävdande också. Men inget utöver det vanliga. 25% på Red Flank kör vi också. Så går vi ner här. Så har vi Patricki, eller Zebra Patricki. Det är en afrikansk Malawi. Den blir 12 cm och är en växtallätare. Den lever i övergångszonen i sjön mellan ja, klipper och sand. Det blir så plant till 3 meter till 25 meters djup, så den är väldigt så varierande. Även den trivs mycket med mycket gömställen och mycket stenar och grottor den kan hålla på och simma runt i. Annars är den cool, lite ja, unik fisk skulle jag säga. Kommer vi upp här så har vi Nyeri. Det är en afrikan från Victoriasjön. Den blir 12 cm och är köttallätare. Den lever inte så djupt i naturen utan den lever i klipprev på runt 5 meter. Om man verkligen vill få de här att poppa ska du tänka på att ha i mycket gömställe samt en mörk bakgrund. Så kommer de att föra ut som allra allra bäst. Men annars är det en otroligt fin fisk.
Så, det var allt vi hade att bjuda på idag. Jag glömde också nämna att även de patrickerna som vi visade. Vi kör 25% på dem också. 25% på patrickerna också. Men vi lägger till allting sen på våra Facebook och Instagram där, så kommer ni få en fullständig lista. Men vi avslutar där. Vi vill bara säga att lördagen, på juldagen och nyårsdagen, alltså den 25 och den 1, så har vi stängt. Så vi är uppe på tisdag och torsdag 17-20 som vanligt. Erbjudandet gäller tisdag och torsdag. Ni är hjärtligt välkomna och så får ni ha en jättetrevlig jul. Tack så mycket.